Så jeg ringde til René Toft Simonsen og frågade henne, eller inviterade henne till studio. Var jag bestämde mig att göra allting själv. Det vill säga bevisst har jag gjort makeup på henne och stylade henne, köpte tøy, eller om man kan kalla det för tøy. Det var en body, vit body. Och sen filmade henne i olika situationer där hon pratade med mig till kamera och för att visa olika varianter av allting. Och sen jag har tagit flera timmars material och jag har redigerat sen. Och sen det till Frankrike bara det crème de la crème, det bästa av henne. Och så hon fick jobb med detsamma. Dette er Katrines helt private optagelse af castingen, der skaffede René Toft Simonsen en millionkontrakt med Biotherm. Hun var stylet præcis som de styler henne til Biotherm nu. Med samme make-up og samme stil. Og så det var veldig, veldig trevligt at gøre det. Og her er så resultatet af Katrines arbejde. René Toft Simonsen i en reklame for Biotherm.